Öresundsbro, Nordtriangeln, Kastrup, Köpenhamn med avgångstid 22.13. Inkommer strax till spår FB. Öresundsbro, Nordtriangeln, Kastrup, Köpenhamn med avgångstid 22.13. Inkommer strax till spår FB. Men sluta Linus, det är inte kul. Ja, det är okej. Okay. Andreas. Får jag säga hur mycket du vill, jag bryr. Ja, just det, är det på wifi? Ingen dator då. Ja, just det, flygplansläge. Nej. Visa. Jag vill kunna använda telefonen, men inte stänga av den. Hunger blir jag nog också. Internetdelning av, bluetooth av, wifi av. Eller hur är du allting av? Ja. Oh. Dataroamingen kan vara av. Mobilnätet måste vara på, eller hur? Dataroamingen ska vara av. Den brukar vara av till standard. Kan inte du bara sätta på flygplansläge? Ja, men det, då kan du inte ringa. Ska jag ens kunna det? Ska vi ringa till din stackars mamma om vi har tappat bort varann? Stackars mamma? Jag är alltid stackars om henne. Ja, det är mer synd om henne än dig. Tata poäng. Men jag bra om det var tyst. Det får man bästa filmplevelsen över bron. Annars går jag till tyst avdelning. Gör det. Efter att konduktören kom förbi. Stigning tåg som helst för sig. Men här låter mer än de på... Ja. Är det flickvän?
hoj in längre. Sen får du bara glömma. Förstör Andreas YouTube-business. Du får vara käften efter nästa station. Måste jag? Ja, det måste du. Varför då? Därför. Jag kräver. Måste du flickvän dig också? Käften bara! Som blir så blott. Man sover ju bara där. Tror jag gör en bättre film om vi åker tillbaka på lördagen. Ja. Och så kan du slippa mig. Du? En trött 12-åring. Nej. Andreas! Du är min flickvän! Jag är också! Men har ingen flickvän med. Jo, YouTube. Nu vet att han har en flickvän. Men det är då? Va? Nej, men det är då? Kristina! Ja! Du har två flickvänner, verkar det som. Fan, jag tror man måste muta den här i filmen. Tysta leken börjar nu. Jag förlorar. Tysta leken börjar nu. Estetiska långa bro mellan Sverige och Danmark. Oj. Och när kommer jag att komma ut? Åh, det är så taskig! Han kanske kommer när som helst. Ja, bra det. Det är ju fan min, du kommer överallt. Han hör det på din gång. Kopenhagen lufthamn. Där. Men man inte har bättre än man för sig. Ligger det så? Ja. Ligger det så? Ja. Har du inte vill ha buss? Jag vill ge dig när vi gör det. Har vi en pool? Nej. Har vi man någonstans att sova? Ja. Nej. Va? Nej. Vi har inga ställen att sova. Nu är det ingen hotell här. Nej, men alltså, de har tagit upp det, för de brukar boka in på vidare.
Alltså, vi får ligga på golvet tror jag. Lite. Det var mitt fel, för jag ville se det. Tror att du får max ställa en sån. Vad är det YouTube? Let's... Håll käften! Jävla skitstövel. Nu kommer bro förresten. Snart. Över tullen. Det kommer att säga så här. Det är ingen återvändo. Dansk spänning, elspänningen, 3, 2, 1, 0. Nu är det dansk elspänning, istället för svensk. Nu är det 25 kilowatt, istället för 15 kilowatt. Som tåget strömförsörjs på. Men det är fortfarande svensk signal. Och vi är på bron. Sån jätteenorm skämt överallt. Byggs det upp och så blir det trång och så alla skickar det så här, den kommer skämtet bara som en storm och så blir det jättevåg av skämt. Ja. Eller så kommer jag med frit som bara pang. Överdriftar Linus. Så blir hela panelen sen. Oops, nu sa jag ditt namn på video. Och alla, så här pratar alla med mig. Fast metroiden är jätteliten. Men alla säger så här. De vet inget annat. De tänker bara. Och när jag sover så säger de. Lutt. Sen när de äter. Ha. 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 Sjukt. Du bara, skor, skor, skor. Och tröja, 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 tröja. Hjärta, hjärta, hjärta. Skor, nej. Jeans, jeans, jeans. Hårspray. Mascara. Ja, det är det du tänkte. Jag ska se här. Dansk signalsystem ATC om typ 3, 2, 1. Nu typ. Nödbroms. Andreas. Jag tror alla kommer skratta ihjäl sig på YouTube. Ja, klockan är ju typ 11 nu. Ja, ganska exakt faktiskt. Och vi är så himla trötta så vi bara... Ja,
är tråkiga. Nu är vi på Pepparholmen för den här. Nej, vi har passerat den. Ja, vi är på Pepparholmen. Jag sa ju det, när jag räknade från dansk 10 och spänn 3, 2, 1, då var det på gång. Och sen när jag sa dansk signalsystem, då har vi passerat på. Ja. Jag kanske aldrig dyker upp. Fantastiska hissar. Någonstans när de börjar snacka i danska hela tagen. Dansk, ja. Snacka dansk. Ja, det var en dansk signalsystem, sa jag. Här kör man höga trafik i Danmark. I Sverige kör man vänster trafik på järnvägen. Andra regler. R. Ja. Faktiskt. Nej. Det är det. Hur ska vi bära oss? Ja, och det, vi får se om de beter sig. Vi får se hur man ska leva upp. Vi kommer klaga på busschauffören. Vi står på fel sida. Och åker på fel sida också. Nej, jag vill icke. Jo, det gör det icke. Nästa station. Københavns Lufthavn. The next station is Copenhagen Airport. Vi beder alle passagerer om at bagage og andre personlige ejendele ikke efterlades uden opsyn.
Okay. We kindly ask passengers not to leave their luggage and other personal belongings unattended. Jag skulle ha kört svenska även här, tycker man. Det kommer stoppsignal framför oss. Kanske den andra försenade tåget som vi missade precis som stod på plattform. Vi väntar i ögonblicket på tillåtelse till att köra vidare. Köra vidare. Ger vi Tillåtelse till att köra vidare. Det skulle vara kul att åka en dansk dieseltåg i Danmark. Jag kör ju bara dieseltåg. Vi har ju åkt andra tåg. Ja, men det är inte diesel. Jag vet, men jag sa bara att jag gjort det. Mm. Andreas, tror de orkar vänta i en timme på att bara sitta där det står, när tåget står helt stilla och ser in i mörkret? Vi får klippa där. Ha, det kommer bli, kolla. Det är ju massa skit. Såhär Andreas. Nej, men vet du. På gröna dig, din lilla jävla stora. Säg inte. Jag säger vad fan. Mamma, hörde du? Jo, det hörde du. Jag åk tåg, så please. Bara för att vi inte har betalat biljetter då. Men kom då. Mm, kom inte längre så här. Kom över bron, men inte längre. Så. Berätta en god slut. Ja. Jag köpte bara en halv fjärs. Du är en fjärsår, ungdom. Men vad betyder fjärs? Jag tror det betyder fem. Halv fem. Du är fjärsår. Vad var det här då? Men åh. Bara tutar och kör bara. På norrlänningen särskilt skulle jag ha sagt. Man kan ju lyssna radio. Häftigt. Åh, det finns det. Vi lyssnar på hard rock. Hello. Someone here. Mamma, är någon här så tog? Det finns toaletter i mitten, va? Om de skulle behövas. Det är inte det jag bryr mig om. Jag bryr mig om toaletter. Ja, va? Och så kommer toaletten här framför. Vad var det här? Det är det någonting? Nej, men det var bara för att spöktuggen ville åka vidare. Nu är jag helt plötsligt hela vår biljett igen. Och nu fick man ju riktig fart på priserna. Du och dina fjärsar. Den har dubbelfjärs. God rejse. Står det res? Rejse. God rejse. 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 Rejsa.
Ibland racear tågen. Någon av en sida vid sida. Den här Sundstågen dubbeldäckar racerna med varandra någonstans i Skåne. Det där rör vi fram. Du sa att det skulle ta 20 minuter. Ja. Ta 40 minuter. Till och med 50 minuter. Va? Men mamma sa 20. Men vi kan slå upp. Mamma. Det är helt tomt här. Tror och tror jag med kyrkan. Här är folk faktiskt. Med dina runt hörnet så är det typ flera mil kvar. Typ det är bara en stenkast bort. Så vi är i centrala så köper man. Kolla, det är bara runt hörnet. Uppstigning i tås höriga sida. Mamma, där är du. Vi är Stockholm. Mm. Och vi ska till Göteborg. Eller vad skulle vi... Danmark. Mm. Du säger bara, det är runt hörnet. Några 5 timmar senare. Är här runt hörnet. En stenkast bort bara. Stockholm köper man en stenkast bort bara. Mamma, kolla vad mörkt det är. Varför är det så mörkt? Vilken burn! Nej, det var inte. Jag ser ut som tur är att jag har... Oops. 23:27 tror tåget att vi är framme. Tåget är försinket. Förvaltet åker. Tåget är försinket. Tåget är för sinket. Tåget är för sjunkan. Tåget är för sinket. För sinket. Nej, nu sa jag. Jag var nära att säga F-A. Du är sin på. Va? F-U. Nej, F-A. Inte F-U-C på. Nej. Nästa station, Torpe. Nästa station, Torpe. Nej, det är lite dansare. Nästa station, Törnby. Man säger bara nästa station, Torpe. Så enkelt. Nej, det är Berzin. Törnby. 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 Turkland. Turkland. Åh, herregud. Jag vet inte vad det heter. Turkiet. Ja, just det. Turkiet. Finns Turkiet. Jag ska åka dit till Turkland. Ja, det är inomhus det här. Turkland. Alla ska bort i sommar. Turkland. Jag åkte ut till Turkland när vi är i London. Det låter som att tortilla. Det låter som tax. Det låter tax. Uppstigning om tågets vänster sida. Nej. Nej, det är högra. Utstigning i tågets vänster sida. Nej, det är högra. Jag har fått upp två personer som mig. Vi är fucked up. Så. Jag låter bara en sån lite så att han inte kloppar. Kan inte We just did some girls. It's first day. It's first day. Torsdag. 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 Torsdag.
Han var sån 40. Ja, var det i Berlin någon gång? Ja, 60 timmar. Inte i stan, va? Jo, det är stan på 60. Åh, fan. Åkte tunnelbanan. Det är typ sånt system där som är. Nästa station är Örestad. En stenkast. Det är alltså det är superlångt då. Det första var en fin. Det är jättebra. Ja, det kommer till Danmark. Jag vet inte, sådana här tjänsten passport är lite vanliga samtalspriser när ringer hem till Sverige. Plus 5,95 kronor per samtal. Mm. Mm. 79 kronor per dygn för surfa. Det ska vara så otroligt dyrt att ringa från någon åker utomlands. Det är helt galet, tycker jag. Nå, då har jag bara åkt utomlands en enda gång. Fick jag nu. Spanien och Europa. Mallorca i Europa. Snart. Det var inget snedka sport.
Skål då. Fem minuter till sen framme vid plattformen. Va, vad sa du? Inget. Jo, nej, säg, absolut. Men säg. Men sluta allvarligt, jag har rört på station. Vad säger jag? Fem minuter senare vid plattformen. Svår inte, du kör 25. 25? Ja, det är 25 minuter tills vi är framme vid plattformen. Ja, det är en timme. Ja. Det är riktigt länge. Nej, du sa 5 timmar. Ja, 5 timmar. Vi är framme i mitt i 9. Du sa inte alls 5 timmar. Du sa 6 timmar. Ja, 6 timmar. Nej, du sa inte alls. Du sa 7. Nej, 8 faktiskt. Nej, du sa faktiskt 6. 6 timmar, ja. 6 timmar. Nej, du sa faktiskt 6. Ja, 9 timmar. Så sa det tåget. Åh, titta, en extra 1000 där. Du sa 10. Nej, det är bara du sa 20. Det här är en grej. Eller hur? Va? Ja. Jag sa 20. 20. Nej, det kan bare være, at jeg ikke ville holde noget ud, ikke? Jeg havde bare sådan noget. Søg en masse skæm. Det er det, jeg tænker på, at du kan. Det er to mesterskaber, jeg skal bare. Eller uendelig med kvinder. Jeg kan ikke sige, men jeg kan bedre lige Milan. Min kammerat Steffen er faktisk i Italien, og sådan noget at se AC Milan og Romerspil. Hvilket skal man vælge? Jeg ville så gerne ned og se, hvordan de spiller mod Torino. Hvordan vi gør en dag, når vi er ude og ind og så. Åh, Nej, vi är inte framme. Men sluta! Så får du inte göra. Jag skämtar ju, jag bara nuddar min kamera. Det var inte alls kul. Så det här är farligt? Ja. Ja. Nu avslutades filmen. Vad bra. Om 2 minuter enligt tåget. Hon säger en massa grejer. Hon har ingen koll. Du sa ju när vi åkte till Stockholm och vi skulle av i Lund. Nej, jag var i Stockholm. Så nu ska vi av. Det är liksom en detention fix. Jag fick Gud, ska fulla bilen. Hon ska fulla. Hon ska fulla i... Hon ska fulla. Jag ska fulla. Det är så här. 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 Så hon ska... Ice cream. Jag har inte rört mig i
Sí, le digo, mira, no entiendo mi español, solo tengo español. ¿Hablo español? No, pues ya está. Es en inglés. No, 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 no hablo español. Punto. Me ha mandado mal. Que no tengo tu pensamiento. Y te juro que ayer, cuando nos dijo, el chico, yo le pregunté qué día, la A o la B, me dijo, cualquiera y cualquier tren, porque todos pasan por allí. Porque bueno, el centro de Malmo, ¿no te acuerdas? Cualquier tren, pues el primer tren que ha venido. Yo no sabía, yo no sabía. No, el primero que ha venido. Además, luego en esta pantalla no se entiende nada. Swedish signal system begins in around 3, 2, 1, and not yet. Somewhere here, it's beginning on the bridge. I know. First the tunnel. Ah, another tunnel. Bye. Yeah, all right. I think we are on Swedish signal system. I saw a driver's cab video of when he drove over the bridge from Malmö to Copenhagen. Maybe the ATC confused. Hombre, sabiendo esto, y también nos podremos volver a tener la toma y hacer lo mismo. Sacar este y decir, ah, bueno, bueno, se ha dicho que. Pues sí, yo le doy la. Oh, I think the ATC confused because they switched from Danish to Swedish. I heard that happens sometimes. So that means the train slows down itself and you cannot do anything? Yeah. Very stupid. Base of electricity. It's with electricity in the Swedish side of the bridge. Yes. So base of electricity to stop the train and start it again. Yeah, but it's for security. So. I think we share in front of me instead of filming the tunnel. Edit. Yeah, exactly.
Ja. Vi tar den. Så. Så det var minst. And I starting on Swedish 86 system because through the braking test and that takes a while to going through its functionalities. It takes time to reset it. Yeah, because it's turning off it and then it turns on it, and when it's on, it's going through some program before it can is ready. And then that takes some while. We hold and wait for thinking it's a signal to allow us to continue. But I didn't hear. I think we passed the red signal. Passed the red signal. Suicide mission. Yeah. Something went wrong somewhere. The train, person's train from Hillbrook to a central station was also really delayed and stopped and waited a long time at the train station. No, we're heading forward. But this will be your last chance again with his Electra, because all the other lifts in this apartment building has already been modernized. Ouch. In a door. By whom? Huh? By whom? I don't remember. Mm. I just remember I got really cross when I saw it, and that's what was really sad. Ah. In one of these modern elevators, stuck between floors with people inside. Ouch. And inner doors closed. I think we're still in the Danish signal zone. It was here on the Peberholm that they changed the signal system. Yes. And yes, I saw the... again. I don't know how the Danish ATC system works, but does it always do it like this? No. And then we also found another treasure, but they started at the inner doors 8 days before I came. Very cool. Trondheim and Bodø, big cities, so I think there are a lot of treasures. Danish ATC. You know, Tromsø, where I've been several times, there are so many 70s original lifts. Nice. Elevator spotters paradise. No, we are in Swedish
system. Still the Danish electricity. That is very interesting on this bridge. Swedish signals on Danish electricity. Overhead. I think they change electricity on the bridge. No, they do it when at the end of the bridge on over on the side. I read it on the map. Where do they change? They change electricity in Lernbacken, where the other end of the bridge is. And then they change signals here on Pepperholm. So they combinating on the bridge. And that is very interesting. They even use Swedish cantoners here. I wonder if it's similar between Norway and Sweden. Norwegian electricity. Well, the thing is that Norway and Sweden use both the same electricity overhead as well as same ATC. Only the optical signals and signs are different. What about Sweden and Finland? According to someone at Trainspotting in Finland, they use very similar ATC, but they use different panels on board on the trains. Is there any rail connection between Sweden and Finland in the north? Yes, between Haparanda and Tornio. But they are different wide gauge on the tracks, so it's very hard. So Finland has a wider or yes, narrow? Russian. Are this wide. Russian? Yes. Also Latvian, Latvia use the wide gauge. What about Estonia? Yeah, Estonia and Latvia. Geesh, I have sometimes hard to know these names. There are Estonian and Latvian and Lithuanian. I think all those who were a part of the Soviets used the Russian wide gauge. Yes. Perhaps Poland and Ukraine also. Yeah. Not Poland, they use the normal wide. Because we have some trains that the first came to Poland and no, it was to Austria and back to Sweden. So Poland possibly have white couch. Well, I remember some histories of when the train goes from the European system to the Russian system. They take the cars up on a crane, yeah, and then they put them over on a new set of wheels and they fit to the Russian and vice versa. Is that really true? I don't know who it was. I never heard of such. But have you heard of Trans-Siberian Railway? My mom and I plan to go through it from Moscow to Beijing sometimes. So it's a goal. That's very expensive, isn't it? Yes, it is. And also very luxurious. I'm unsure. But it's a very long railway. I think it takes weeks to travel through it. So must that be is boring sometimes. Probably, yes. Especially if you don't have time to visit cities along the road. Let's see if I can find Tony Tosson here. I tried to contact Tony Tosson and see if I can ride the elevators. But so far I haven't gotten an answer. How much time ago? Huh? How much time ago did you contact them? Through email and through their Facebook page. How much time ago? Some weeks ago. Well, I think you could just ring the bell and ask for it. They do have a count desk, yes, so I can try to ask there, because they have both office and residential buildings. Do you know what brand has lived there? I heard it was Kuhne, but I'm not sure. I think it's very possible because those are the preferred brand when it comes to high-speed elevators in Sweden. Do you think they have the Kuhne Solaris or what is it called? No, I think it's just a regular system.
It was built, it was finished in 2005. No, I think we also used the Swedish overhead electricity. 15,000 kilowatt. What is the voltage in Denmark? 25,000 volts. 15 kilowatts here. No, 16 kilowatts in Sweden and Norway. And 25 kilowatts in Denmark. How many in Sweden and Norway? 16. We are now lost third here. Wow. We have a closed door here to this side. Yeah, they also in Malmö. Yeah. So we should go out up. Yeah. I remember when I rode the old X11 trains here on the Pågatåg to Ystad some years ago. Then I used the older X11. It's very similar to X10 we have in Stockholm. The difference is that they have some higher standards, with like toilets and more comfortable chairs. That's nice. Are they still in service? No, unfortunately not. They are not allowed to go here in City Tunnel. Why not? I think it's because it's very... Okay. And those trains doesn't have such brakes. They don't have so much power? No. Okay. The X10 will also be out of service when our Citybanan is done. Because they also cannot go through there. It's very steep. Yeah. Okay. I wonder if it is here we're gonna go to Eurovision tomorrow. Okay, in the flat building? Yeah, we will go to Scandinavia. See the Eurovision tomorrow. Also, this one's battery is about... No. Vad säger ni? Det är ju... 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 Det är Hello. Pretty well. Nice to hear from you. How are you? You? I think I did two of those. I sent one with like vaccinations and if I was sick with any of the diseases, of the infectious diseases, and the other one was about a similar one, and I think I've sent both of them to you. Definitely I did, yep.
Hej. Tror ni skulle kunna möta mig vid centralstation? Well, there are no plans. Jag kommer... Nej, men han är kvar vid Tivoli eller vadå? Jaha. För jag kommer in dit typ 10 i. Så kommer jag inte i god tid. Eller så åker jag mot Nörreport, fast då är jag där vid 7 och så. I Malmö? I'm sorry, we're actually under the... Ja, det gör jag. Okej. Okay. Ja, typ. Awesome. Ja. Över. Hej. Specialize and keep working forward in whatever our top list is and in doing exactly just that. Connection, because
Man atsiustas, kad ir elektroninį laišką, į mano elektroninį laišką atėjęs už mano areštą mokėjimas. Tai faktiškai, kad į mano elektroninį laišką atėjo elektroninį paštą ateitų su mano vardu ir mano adresu ir kažkieno kito adresu, tai irgi neįmanoma, atrodo. Tapsime, kad čia neapgausi atsiūsdamas, kad ir PDF-inio variantų to, kurį tavo atsiuntė, sakykime, ten Kauno Energija, ten dar iš šimtos tikrai. Tapsime, neįmanoma jį apgauti, jeigu yra mano vardas ir mano adresas ir atsiusta ne mano paštų. Tai vis tiek akivaizdu, kad yra mano adresas realiai. Nu tai gerai, aš irgi programos užkaliu ant laiško, paimt užkaliu ant savo adresą, bet kokią laišką jinai ir bus programa ir dar labiau kopijuoti užkliuotą su kopijų mašinė. Nuskenuoti ir išsiųsti PDF variantą, man nepaprašiau, jis nu, apgavo. Ir reikia įsakyti. Ar aš tas skirmas PDF? Ne, nesąmonė. Ir jau aš jį kiek kartų sakiau, kad aš tik komitetas. Hey Kieran, the problem is that we're in the metro and we're going underground and probably we might be losing connection again. So if you would just give me like 20 minutes or half an hour, I'll be out and I would be a... Okay, perfect. So I'm looking forward to get that. The names of them. So they are attached. They definitely have the names. Dr. Šarūnas Tarasevičius and Dr. Alfredas Mailys. You have to have them. Dr. Šarūnas Tarasevičius and Dr. Alfredas Mailys. Oh, so these are the old ones. If you would look to my... Okay, yeah, this is the old one, definitely, from the year ago. And if you would look to my last email, where I've attached... Actually, the last and the previous, the one before that. So you have the names of those two last referees, which one of them is the HOD of my orthopedics and trauma department in Lithuania, and the other one is my supervisor. And also associate professor. So Šarūnas and Alfredas. Okay, thank you so much. See you then. Yep. Lithuania, yep. Okay, you'll have to work it. it was from August from August 2012 till now, actually. Till present. And it's the same with both of them, actually, you know, one is the HOD and the other. Sorry? Well, actually, Šarūnas Tarasevičius is doing the endoprosthesis, arthroplasties, you know. This is an orthopedics and trauma sector
for replacement of hips and knees. So, well, I am rather a second, more, it's a bit more advanced than SHO actually. I'm not really familiar with, you know, this grading, but yeah, they are specialty doctors, and I'm doing my doing my residency to become the, yeah, SPR, probably that. So, yes, Melis, he's the head of the department. So, yeah, so he's the one. It's actually even more. It's from the August 1st, 2010. So he's gonna be my employee for 5 years. Since August 1st, 2010, actually. Okay, Kieran, thank you. Okay.